Ska Properties gå i konkurs eller inte? Det går fram och tillbaka. Men varför är det så tufft för bostadsutvecklarna? Jag förklarar. Vi börjar med, vad är en bostadsutvecklare? Jo, vi börjar med att leta efter lite mark. Hitta den här plätten, vi väljer den. Sen tar vi göra en detaljplan, planerar, ritar husen. Ser till att vi får finansiering, lånar en massa pengar. Och så hittar vi några som ska bygga själva huset. Det är vad en bostadsutvecklare gör. Men kolla hur briljant det här är. Bakom har vi bostadspriserna per kvadratmeter. Och vi börjar med att sälja på en gång, innan ens vi har byggt. Under tiden vi bygger, då kan vi sälja lite fler. Och sen står huset klart. Men kolla hur briljant det här är. För kunden som köper lägenheten, då köper man till ett visst pris. Och när lägenheten står klart efter några år, då står den till ett högre pris. Det innebär att jag behöver inte ens ha klivit in i min lägenhet. Jag har inte ens fått den klart, så har jag redan gjort en vinst. Samtidigt som företaget som bygger de här lägenheterna gör en vinst på att sälja under tiden. Samtidigt, bostadsutvecklaren lånar en hel del av pengarna för att bygga lägenheterna. En liten del är deras egen insats. Under tiden det här byggs, ja men då håller de på och säljer. Och så länge projektet går i hamn och de säljer sina lägenheter, gör de en bra vinst. Och därför kan de göra massor av projekt samtidigt, för en stor del är finansierat av lån. Hur mycket vinst som helst, hur bra som helst, vad kan sätta stopp för det här? Okej, kom och kolla på det här. Efter 2017 kom amorteringskravet och priserna började röra sig neråt. Det innebar att man kunde köpa en ny produktion för priser idag. Och sen väntar man på att den ska bli klar. Och sen står den i ett lägre pris när den är klar, för priserna är på väg ner. Vem 17 kommer göra en sån affär? Typ ingen. Oscar Properties till exempel, de hade sålt 102 lägenheter under första kvartalet 2017. Ett år senare, samma kvartal, 12 styckna. Alltså en nedgång i 88% i antal sålda lägenheter. Hela bostadsutvecklarbranschen gick katastrof. Men i ärlighetens namn, efter amorteringskravet 2018 så har aldrig riktigt bostadsutvecklarna repat sig helt och hållet. Vi har även haft fler år med negativ prisutveckling de senaste åren alltså. Och tar vi exempelvis Oscar Properties, har de gjort förlust varenda år sedan amorteringskravet, förutom 2021. Och det är anledningen till att